Hallo Welle, varmt välkommen till ett nytt avsnitt med mig. Mitt namn är Joakim. Jag skriver böcker då eftersom jag är författare. Jag ska läsa ett stycke ur min senaste bok. Den handlar om en reseförare, va? Han kör massa bil och så hoppar han över massa krön och sånt. Och just den här dagen som vi ska läsa om nu, det är en väldigt, väldigt spännande dag faktiskt, för att det var den dagen han fick lära sig att köra bilen. Joakim tittade upp och tittade på bilen. Vad är detta för gammal bil du har ställt här på min gård? Det är ful fan. Torg nu. Alltså han som hade bilen då svarade: Joakim, din dumme fan. Nu ska du inte vara sån och hålla på bara för att detta är din gård. Detta är en bil som du ska få köra flera mil med. Åh, vad fin den är ändå. Jag gillar lacken trots att den är helt borta. Torgny svarade: din dumme jävel. Vad fan tror du ska ha lack till när du ska köra så fort som bara den? Joakim tittade häpet på Torgny. Va? Vad då, kör det fort? Jag kör väl fan inte så jävla fort. Torgny tittade på han. Du ska ställa upp i detta nya loppet. Det heter Dirtloppet i Macau. Joakim tittade sorgset på Torgny. Macau. Du kan ta din jävla Macau och köra upp någonstans där kauen inte brukar vara. Och så kan vi ställa upp i svenska rallyt istället, för det är mycket närmare. Det är bara att åka till Värmland då, för fan. Bra idé, svarade Torgny och gav Joakim nycklarna. Joakim satte sig i framsätet. Det luktar gammal död fisk här. Det är precis som hemma. Jag älskar bilen. Han vred på nycklarna och hela motorpartiet skakade till. Och vilket skönt ljud det är från den. Jag ska sätta på kassettbandet. Han tryckte in sitt senaste kassettband som han hade mixtapat helt själv. På det bandet fanns massa bra låtar från Dire Straits och ZZ Top. Han ropade ett tag nu: hoppa in nu den fule fan, så kör vi så långt ögat kan nå. Och sen lite te. Om inte bensinstoppet hindrade. För motorn slutade skaka. Bensinen var slut. Och där även detta kapitel då. Då han fick bilen. Men det är väldigt spännande faktiskt. Fortsättning på denna bogen. För han kommer då iväg till Värmland till slut. Men sen får han bensinstopp igen. För han går med tankar hela tiden. För han har aldrig haft en bil förut. Och det slutar med att han inte klarar av loppet då. Utan han får komma sist då. Och han börjar gråta och Torgny är där och ger en massa blommor ändå. Och säger: ja, det var jävla bra du åkte trots att du kom sist, Joakim. Och Joakim svarar: Torgny, jag älskar dig, ska vi gifta oss? Och så levde de lyckliga typ, ungefär. Alltså de levde inte så väldigt lyckligt, för att det kom någon och sköt Torgny. Och sen blev Joakim helt ensam då med bilen som hade bensinstopp och sånt. Och han lärde sig aldrig att tanka faktiskt. Så lite sorgsen så på slutet. Men annars väldigt bra bok. Så jag rekommenderar verkligen att köpa den här boken. Den finns att läsa i beskrivningen och sånt. Hur man klickar sig vidare och sådana grejer. Och glöm inte att följa Pistafan på alla sociala medier. Och tryck tumme upp om ni vill att jag ska komma tillbaka. För då kommer jag tillbaka och så läser jag en ny bok. Om en väldigt spännande historia faktiskt. Om en människa som åkte till rymden. Vill du ha mer pay i vardagen? Lägg till pay Staffan på sociala medier.